God morgon! Första isbrytarpasset för i år. Och alla spön är ute. Kunde inte filma i morse, det var jävligt mörkt och alla glömde pannlamporna. Så att, men det känns bra faktiskt. Vad tror ni om dagen? Har vi någon chans på stor fisk? Det tror jag. Vad tror ni största blir? 112. Tror du det? 112. 116. Åh jävlar! Ja, jag kan sträcka mig till 106 ungefär. Men jag hoppas de har rätt. Men jag tänkte gå igenom sen lite snabbt hur vi riggar våra spön och sådär, så ni får se det också. Men ja, nu väntar vi på första fället. Let's fish. Jävlar, vilken duk. Samma eller? Då ska vi se. Springer vi på första fället. Jag tror att det är ett muttfäll. Vi har riktigt stora muttar just nu. Men han har redan fällt en gång den här muttern. Men vi får se om det är jädra den här gången. Jag hoppas, men jag tror faktiskt inte. Jo, det är fisk! Det är fel, Jonas, du har fel! Du har fel där, Jonas! Nej, André är det! Det är fel där! Den här är liten. Dagens första. Tog på den största mörten vi hade, kan jag säga också. Men sjukt roligt. Och André har fällde borta. Så släpper du tillbaka när jag springer dit. Jag får du prata inför kameran. Alltså. Är den bättre eller? Så länge sedan man körde. Ja. Ser ju bra ut. Är det bättre, Andreas? Han gick nu, tror jag. Han gick glas precis. Den såg bättre ut. Jag ska inte visa här vad jag kör. Jag kör ju nya spö från Abel Garcia. Commandor. Oj, nu knakar isen lite också, men. Sen en spöhållare från Berkeley. Och vippen jag gjorde i förra avsnittet på YouTube. Stor julkula, pingisboll och en ålbrela. Rensband. Och jag tycker att det här funkar klockrent. Gör det. Hur tänker du, Jonas, när du kommer fram så här? Ryck och slit och veva på. Ryck och slit. Nej. Vi har ju så jävla stora mörkt och så lite grop, så vi tar lite vackert idag. Han sitter, va? Oj, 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 oj. Det ser inte så dåligt ut. Bra jobbat. Oh.
Det ska vara kaos. Hade inte gjort dig något om spåret hade gått i, tänker jag. Vad är det? Ja. Ja. Känns det okej eller? Meters fisk? Nej. Vilket litet huvud hade. Kör lite också våra style. Kanske hålla sig en matlagningskurs här. Ja, det kanske är bättre. Det kanske vi är bättre på. Let's fish, movies and cook. Vad heter vi för något? Let's cook. Det här kommer han ju att höra sen. Han kommer inte klippa bort det. Nej, det tror jag inte. Dagens största, 98 cm. Sjukt roligt. Nu ska vi släppa tillbaka. Yes. Nära 100, inte riktigt, men sjukt roligt. Så där hörni, tänkte gå igenom lite vad som kan behövas när man ska ut och ismeta. Det viktigaste av allt är isdubbar, alltid när man ska ut på isen. Livlina är väldigt bra att ha. Och en kompis med på isen. Det kan lätt gå fel om man inte känner till undervattensströmmar och liknande. Så det är det viktigaste. Så till där vi gör hål med har vi en isborr 200 mm. Och ska ni köpa en isborr så håll koll att ni verkligen köper den som är tillräckligt stor. För att annars är det lite tråkigt när man får en bättre edda och inte går upp i hålet. Så 200 mm skulle jag rekommendera. Eller större. Sen till nästa vi har, alltid med oss ut, är en sån här isbil. Så vi kan hacka isen så att den är tillräckligt hård, så att det inte ramlar i. Sprutar ut lina. Vi har även satt spön där snön inte ligger, så det blir lite ljusare. Satt några spön vid snön, men
nästa? Jag vet inte. Jag vill säga att den kändes bättre för att den var tung. Men jag vet fan inte. Det är svårt att... Nej. Jag tror han känns lite. Eller... Typ som din också, eller 85 där typ. Kanske 90. Så där hörni, första metersfisken i år. 100 cm prick, tjock som bara den. Sjukt jävla roligt. Ja, det var efterlängtat. Fy fan vad roligt, Andrea. Grattis. Tack. Ska jag få simma hem. Oj, oj. Oh, jävlar. Vilken buk. Fin täckning. Ja, faktiskt. Oh, fy fan. Så där, det var första ismeterpasset slut. Vi ska börja packa upp spöna alldeles strax. Och det har varit en ganska seg dag. Eftermiddagen har varit jätteseg faktiskt. Vi har väl haft en fisk efter lunch typ. Men en metersfisk i alla fall. Och 10 upp tror jag, 11 upp. Mm, 11. Så är väl ett helt okej första pass ändå. Eller vad säger ni? 11 upp, en meterfisk. Ja. Ett mindre spö. Ja, exakt. Ett tappat spö, ja. Ja, det var det. Vad var mer? God mat i alla fall. Ja. Så, men har ni gillat det här sättet så glöm inte att tumma upp och prenumerera på kanalen så ses vi nästa gång. Let's go.